Lastbilstugg är programmet där vi åker land och rike runt på meeting och hänger med på knytkalas i lastbilarna. Hur ser livet som tävlingsryttare ut? Vem är grymmast i lastbilsköket? Och hur väl känner de egentligen varandra? I det här avsnittet är vi på Sundbyholm Summer Games och äter middag med Emma Emanuelsson, Lotta Sjöberg och Daniel Svensson. Välkommen till Lastbilstugg! Hej Emma! De senaste åren har Emma Emanuelsson varit svensk hoppsports affischnamn tillsammans med Titan. Nu är han såld, men Emma är fortfarande högaktuell. Jag är en envis person. Jag är för det mesta glad, väldigt målinriktad, blyg. Jag gillar att vara i stallet. Där är min plats. Hur ser en vanlig tävlingsdag ut för dig? Normalt sett så är det väldigt fullspäckat. Den här helgen har vi lugnt, vi har bara två hästar med och två starter om dagen. Annars så brukar vi ha ganska mycket hästar med. Just när vi gör nationella tävlingar hemma, då brukar vi vara upp mot mellan 5 och 8 hästar varje gång. Är det någonting som du har här i stallskåpet som du verkligen inte kan vara utan? Den här. Den är viktig. Den här blir påfylld ganska ofta, tar ju slut rätt fort. Det hänger något speciellt i saluskåpet. Vad är det? Vi har en bild här på en snygg kille som vi fick när vi var i Avlonskin när vi gjorde en av nationshoppningarna. Jag tror att det var St. Gallen. Så han har fått följa med ett tag här nu. Han sitter på insidan här i skåpet. Lite ögongodis för oss också. Ja, men mitt hästliv just nu, det vändes upp och ner lite grann när min bästa häst Titan såldes. Målet med han var ju att rida VM:et i september, men ja, allting gick väldigt, väldigt fort. Det gick på 4-5 dagar bara från det att de ringde och de provade och han var besiktad. Så att det var absolut inte planerat, men det är tyvärr så det är den här sporten. Det är ledsamt, men tyvärr nödvändigt. En del hästar tycker jag är jättesvårt att separeras från, till exempel som Titan. Jag tror inte det hade spelat så stor roll om han hade varit stjärnan i stallet eller inte. Därför att han var mig väldigt nära hjärtat. Ropa alltid när man kom upp morgonen. Hade väldigt liksom rolig personlighet. Min nya utmaning, det blir ju att plocka upp en ny häst på samma nivå. Just nu känns allting lite tomt. Allting var ju utstakat och planerat i minsta detalj fram till VM:et som är. Men ja, får sätta nya mål och nya utmaningar. Det blir mer som en arbetsdag det här. Så en rolig arbetsdag. Nu är jag på jakt efter Lotta Sjöberg. Hallå. Hej Lotta! Hej! Det är kul att träffas. Lotta Sjöberg har haft stora internationella framgångar med OS 2008 som en av de absoluta höjdpunkterna. Hästarna och tävlandet är fortfarande hennes liv, även om arenorna är lite mindre. Lotta Sjöberg är 46 år gammal, bor i Gävle och hästar är mitt intresse och även mitt jobb. Lotta, hur tänker du när du går banan? Ja, det är lite olika beroende på om jag ska rida fort eller om jag ska rida lagom. Nu ska jag hoppa en häst åt en kompis som jag har tävlat den en gång förut, men jag har inte hoppat den sedan dess och det var 3 veckor sedan. Vad tycker du om Sundbyholm som tävlingsplats? Ja, men det är fantastiskt för Sverige att det har kommit in såna här tävlingsplatser. Det lyfter ju sporten otroligt mycket framåt. Så jag är jätteglad för Sundbyholm. Jag åker hit. Kan du ta mina grejer här sen, är du snäll, Emma? Har du någon lista? Ja. Du kanske kan vara snäll och kolla. Annars, ja, du har på telefonen, eller? Så modernt nu för tiden allting. Jag hänger liksom inte med. Jag gillar ju det där med listor och kunna kolla att alla är där. Är du väldigt planerad i tid och ordningsam? Ja, jag tycker om att
veta att allt är på plats och i ordning och väldigt så med allting. Och nu skulle det väl kanske funka, men förut när vi hade så otroligt mycket hästar och man skulle tävla många hästar i olika klasser och man hade ett liv hemma med barn som skulle till skolan och allt, så gällde det ju att ha en bra logistik runt allting. Och sen trivs jag när det är, jag vet vad som förväntas av mig också. Så att det inte kommer, jag vill utesluta så mycket sådana här hoppsan som möjligt. Mitt testliv för dagen ser ut som så att jag har ett eget stall med 6 boxar som jag hyr. Och har jag hästar på tillridning och försäljning. Och sen håller jag träningar också. Och åker runt lite. Saknar du livet utomlands? Jag saknar tävlingarna utomlands ibland. Vissa bitar av det jag såg nu. Det var någon på Facebook som hade lagt upp som de var på Hickstead. Det är ju en fantastisk tävling. Vissa tävlingar ligger den ju närmare om hjärtat än andra. Men sen när man tävlar på den nivån så är man så otroligt kräsen på allting. Så man fick aldrig vara nöjd. Och det var rätt jobbigt att inte vara nöjd. Jag tycker det är ganska skönt att få vara lite nöjd också. Den här kärleken, hur går det med den? Mannen i mitt liv. Jag har hittat en ny man i mitt liv. Hur känner han inför hela hästvärlden och tävlingar? Peter som jag har träffat tycker att min sport är väldigt udda. Han kommer ifrån hockeyn och har spelat hockey. Och tycker att ridsporten är väldigt annorlunda. Tjenare Daniel! Ja, hej! Ja, är du här också? Daniel Svensson är A-tränaren som kombinerar livet som pappa med jobb på ridskolan Strömsholm och en karriär på tävlingsbanan. Så du har liksom, har du förberett något eller hur ser det ut här? Ja, jag har ju handlat. Är det ovanligt? Det är ungefär vad, nej det är inte så ovanligt, men det är ungefär vad jag har hunnit med. Ja. Jag försöker hitta ett kylskåp tror jag, så jag kan få vinet i rätt temperatur och det andra räddas från förstörelse. Hej Lotta, det var Daniel. Du, jag skulle bara kolla ifall du har någon plats i ditt kylskåp. Jag skulle behöva stoppa in några saker där. Du kan väl ringa tillbaka. Hej. Inget svar, jag har ju ingen lastbil med mig så jag behöver någonstans att stoppa in grejerna. Så jag tänkte jag kan chansa på Lotta. Får se om jag får tag på den då. Jag går och letar. Ja, Daniel Svensson är en person som håller på att ägna sig ganska mycket åt hästar och tycker om familjen och kompisar. Så jobbar jag då både med lite mer privat i egen regi och så jobbar jag på ridskolan Strömsholm som huvudlärare i hoppning. Ja, vi ser om jag hittar någon ny kompis här. Han är hemma tror jag. Ja, Pucko. Vad heter det? Kan jag få låna ditt kylskåp? Ja, det löser sig. Jag får låna Västergrens kylskåp istället. Det är där. Det är lika nära. Ja, då får vi se om de har ätit upp maten när vi ska börja laga. Jag hade väl en sån period innan jag började jobba på Strömsholm när jag tänkte att nu slutar jag med det här. Jag kan utbilda lite yngre hästar och så kan jag börja träna lite mer elever. Men så fick ju Jens fart och jag med en spark i röven och så nu sätter vi fart igen. Och sen har det liksom blivit lite... Ja, i bakvattnet efter honom så har det dykt upp lite hästar och lite möjligheter och nu på sista tiden här så har jag hittat lite egna vägar så då känns det som att det är på väg att bli ett snäpp bättre. Jag har varit ganska skrockfull innan men jag är inte det längre, på samma sätt i alla fall. Ett tag så var jag knäpp med vad det gällde vilka kalsonger man skulle ha på sig där, men det har jag vågat släppa nu. Och just att man ska inte lägga energi på saker som man inte kan påverka och det är väl det jag har fått lära mig. De försöker lägga energi på det som man kan påverka istället. Och här. Åh, oh, herregud. Så. Du ska bara rida. Okej. Vi provar. Vi börjar. Ja. När då? Det är ju fint. Vad ska jag fick det. Alltså du är ju förfärligt snygg alltså. Ja, vad tung de är. Nu försöker jag hålla mig till hyfsat samma system med de flesta hästar. En del har... Kanske man
hoppa lite mer stigsprång med och andra lite mer parallella också. Men överlag ungefär lika många språng och ungefär samma tänk med alla hästarna. Tack. Väldigt fint idag. Eller hur? Ja. Men du Daniel, vi ses lite senare ikväll när du ska bjuda på något smarrigt. Ja, det blir bra. Ska hoppa en häst till så ska jag gå och förbereda det där sen. Bra, tack så länge. Vad har du för relation till Daniel? Du är... Vad Emma skulle säga om mig? Och då, jag vet egentligen inte. Jag tror att hon... Det blir jättebra det. Jag har ingen helt klar uppfattning om det, men jag tror att hon tycker att jag är trevlig. Vi träffas på tävlingar under väldigt många år, men jag kan inte säga att vi egentligen känner varandra. Vi pratar och vi säger hej när vi träffas. Men så vet jag ju sen innan att folk kan uppleva mig som lite butter, så kan se lite sur ut, så det kanske hon kan tänkas tycka. Jag gillar Daniel, men ibland brukar han ju se lite butter ut, så då brukar jag driva med lite på framhoppningen och säga att mungiporna ska gå uppåt och så. Då kan han bli lite... Då är jag tvungen att skratta lite. Lotta som är i relation, den är väl lite... Den har hållit på lite längre. Många år sedan, så när vi hade gården i Enköping, så hyrde faktiskt Daniel en lägenhet och stallplatser av oss. Jag har sett hennes liv från lite närmare håll och hon har nog sett mitt liv från lite närmare håll också. Men jag gillar Daniel jättebra. Ja, Emmas matlagning, ja, det kan bli spännande. Jag har ingen aning om vad hon har tänkt sig. När jag var liten då gjorde vi alltid så här att vi smakade aldrig på någonting nytt. Utan vi frågade, pappa gillar vi det här? Men jag vet ju i alla fall från egen erfarenhet att grillen brukar kunna gå ganska varm. Nej, jag har aldrig ätit middag med Daniel mer än när vi hade en landslagsträning på Strömsholm. Och då han verkade rätt duktig i köket med att plocka undan bestick och tallrikar efter vi hade ätit. Så han verkar hemma i köket. Det blir spännande att se. Jag tror att Daniel är en person som är ute i sista sekund. Det blir bra till slut, men det är lite kaos fram till slutmålet. Mina förväntningar på kvällen är nog att man kommer... och lära känna kanske Emma och Daniel lite mer än hästlivet. Och bli mätt vill jag också bli. Tävlingsdagen är slut. Det har blivit dags för mig, Angelica, att ta plats framför kameran. Dags att byta om och gå på middag. Hej Angelica! Nej, hallå! Välkommen, stig på! Nej, men tack så mycket! Så det är så här fröken Emanuel som bor? Jajamän. Så fint. Tack så mycket. Kan du inte berätta lite hur det är att leva i den här lastbilen? Ja. Vi har haft den här lastbilen i 3 år ungefär. Vi är jättenöjda, jätteglada med den. Vad betyder det att ha liksom en sån här ny och fräsch? Alltså, det betyder massor att kunna bo bra. Eftersom vi bor oftast hälften av veckorna bor vi här. Det är ju vårt andra hem. Och just att det är bekvämt och... Det är också att du sover ordentligt och du kan gå ifrån tävlingen och också att du kan prestera mer. Så att det är jättelyxigt att kunna ha en sån här bil. God dag, god dag! Ska vi kliva på och sätta oss eller? Ja, varsågod. Sitt. Jag tänkte kanske om Emma kunde kyla vinet och grädda på det nybakta brödet lite grann. Så kan jag gå ut och fixa ordning lite detaljer så länge. Mm. Ja. Då ska ni då följa matlagning på ett avancerat sätt. Man får då börja med att hälla ut vattnet här. Och så att inte grannarna klagar. Jag vet inte hur hungriga damerna är, men det kanske räcker med 2. Jag har köpt 3. Så, då tror jag att vi lägger dem på uppläggningsfatet så länge så vi är av med dem. För att det räcker med 2, det kanske lika gärna kan köra den tredje också. Kanske lite snålt.
kommer det till de absolut svåraste här då. Tomater kallas det för. Odlade på min egen tomt. Gäller komma ihåg vad. Nej, gäller komma ihåg vad man la senast då, så man inte tar två av samma. Och då har vi stugan. Kvällens meny består av Daniels italienska surprise, Emmas kyckling och panna cotta alla Lotta. Okej, skål då. Hoppas du ska smaka. Skål, skål. Mm. När jag pratade med Emma lite så har vi pratat lite om försäljning av hästar. Och speciellt nu när hon har sålt titan. Så är det. Det blev väldigt... Allt gick ju så fort så att det blev väldigt sådär. Det blev lite tomt och det vändes upp och ner lite. Man hade ju allt planerat vad man skulle göra och nu blev det... Jaha, vad gör vi nu? Mm. Lite sådär. Men det kommer bra saker av detta också säkert. Även om det är helt säkert. Ledsamt just när man tar beslutet. Men du då Daniel, har du några erfarenheter av sälja bästa hästen? Sälja hästen? Ja, det har jag väl. Och jag har aldrig riktigt varit i positionen att kunna bestämma själv när man ska sälja och inte. Men jag sålde en av mina bättre hästar i karriären. Hon är jungfru häst och hon åkte i torsdags. Det får man ju säga grattis till, eller? Mm, ja. Ja. Både och. Det blev en lite speciell häst. Ja, det var det. Mm. Men hon var väl lite också din comeback, eller vad man ska säga. För du var väl borta lite från de här glasarna? Ja, absolut. Och sen nu när du gjorde en ny satsning, eller vad ska man kalla det för? Så. Ja, hon var ju den som tog mig tillbaka. Så. Och började vinna och tro på sig själv lite. Så. Ja, sånt. Hon var väl en speciell individ då. Men jag funderar på en liten grej. Det här med, man säger så, ja men som Emma då nu, bara vilket bud som man absolut inte kan tacka nej till. Men sen så är ju, buden är ju så hemliga. Ingen, det är inte så många som vet vad han egentligen gick för. Eller... Åh, är det det du ska berätta nu? men jag som är nyfiken. Ja, men jag är jättenyfiken. Alla är nyfikna. Men varför är det så hemligt? Är det inte någonting man ska vara stolt över? Att jag har producerat en häst som... är värt så här himla mycket pengar. Eller? Mm. Men i Sverige är det ju lite fult att tjäna pengar. Ja, det är väl det som är. Kan jag känna liksom... Ja. Det är nog min reflektion. Jantelager. Man får inte sticka ut. Utan istället för att kunna vara stolt över det, att man har producerat och gjort någonting bra. Och det tycker jag absolut inte man ska skämmas för. Utan det ska ju men man det vara stolt. Det är lite så i Sverige. Alla jobbar ju lika hårt och så många år till... Det är det att man kommer till den punkten där man kan sälja för så mycket pengar. Det ju... Och man säger den svenska avundsjuka. Men att vara avundsjuk, det tycker jag är lite sunt. Men att vara missundsam, det är ju en annan sak. Och det är väl kanske lite så det blir med många. Fast jag tror inte så mycket bland oss ryttare. Utan då tycker man nog mer så här, hoppas du fick bra betalt så det var värt det. Mm, men jag sa ju, jag har sett han plocka undan i köket. Jag tror att han är lite hemma i köket. Är det så? Mm, jag lagar ganska mycket mat. Mm. Så är det. Har du sett mig plocka undan? Fast ute lite i sista sekunden. Så kan det vara. Jag rör ju ofta ihop någonting av det som finns i kylskåpet. Det brukar det bli. Det är en konst det också. Ja. Mm. Och så här har så mycket grill. Jag gissade på det att du skulle faktiskt ta grillat till huvudet. Men jag... Men jag vet inte om man monterar grillen. Nej då. Emma, kan du inte berätta lite varför du inte äter lök? Det var så när vi var små. Så var det alltid när det var ny mat på bordet eller liknande så frågade vi alltid om vi, pappa tycker vi om det här. Och det var alltid nej fy fan, det här äter vi inte. Min pappa säger att vi äter inte lök. Min pappa säger att lök är vidrigt. Jag frågade, jag har blivit så någon grej att vi frågar fortfarande pappa, när gillar vi det här eller? Om det är någonting nytt eller? Och mamma har liksom varit tokig. Så var det du bestämde. Så blev ingen lök. Så ingen i din familj äter lök? Jo, det gör de väl. Fast jag tycker faktiskt inte om lök. Nej. Jag har smakat. Det här var väl gott hörni? Ja, bra. Bra Daniel. Mm.
kyckling med lite vitlök och basilika. Vitlök tycker om alltså. Ja, vitlök gillar jag. Men inte vanlig lök. Inte, nej. Inte, samma sak. Inte rödlök och nej, inte... Nej. Och jag älskar rödlök. Mm. Man tänker, om vi går ifrån hästarna lite och tänker att är det någonting i livet som ni ångrar? Fast om man inte ångrar, då har man väl inte tagit chanser heller. Och tar man inga chanser så kommer man ju inte framåt. Så att jag menar, man kan ju inte dra vinstlott varje gång. Så är det väl för alla, vilket jobb man än har eller vad man än gör. Så det känner jag. Om det finns något som jag inte ångrar så känns det som att jag levt väldigt säkert. Mm. Man måste ju ta ut lite svängarna. En sak som jag kanske ångrar lite grann, det var att jag var aldrig med på min student. Jag var med på balen och hade jättekul. Sen hade jag, hela min klass kom hem och vi gjorde lite student hemma istället och träffade alla innan. Men sen var jag iväg och red nationshoppning i Frankrike istället. Så man brukar säga att man bara ska ångra sånt man inte har gjort, jag vet inte. Kanske man skulle ha åkt utomlands när man var yngre, jag vet inte. Och jobbat. Mm. Tror du att du hade varit någon annanstans idag då? Antagligen. Mm. Det är faktiskt en sån iländsk kompis som heter Paul O'Shea som han sa till mig vid något tillfälle när jag just satt och gnällde över att ja, men jag har inga hästar, inget det man håller på, bla bla bla. Stop complaining, prepare yourself for the day you got the horse. Then you can beat anybody. Mm. Och det är ju sant. I alla andra sporter så är det med att springa 100 meter. Jag kunde hoppa och träna 24 timmar och dygnet. Jag har aldrig slagit ut en bolt i alla fall. Men i den här sporten kan man ju faktiskt slå även den bästa ryttaren. Det var jättegott, ja, det här tycker jag. Då ska jag försöka fixa fram lite efterrätt. Oh. Det blir spännande att se vad det kan bli. Ja, du! Vi börjar italienskt och avslutar italienskt. Fantastiskt. Mm. Eftersom du har kommit från en sån himla hästfamilj, har du någon gång känt den här pressen? Att du måste prestera alltså som dina stora syskon? Inte från om man säger resten av familjen, utan det är någon som jag lägger på mig själv. Mm. Att jag vill visa, jag vill kunna ge tillbaka så mycket som jag får av dem. Och visa att jag kan lika mycket och lika bra som de har gjort. Så det är nog jag själv som lägger ribban och sätter pressen i så fall. Men jag tycker det är ganska, för mig är det även bra, för det sporrar också. Man vill liksom, vill prestera, vill vara bra liksom. Mm. Är någon gång ni känt att det har blivit för stor press på en? Alltså om man tänker på, du har ändå ridit OS liksom. Du har gjort väldigt många stora tävlingar. Det var ju ganska stökigt under den tiden. Vi hade ju även en ägartvist under den tiden. Mm. Så det var mycket liksom runt omkring där. Då var det väldigt mycket. När jag ser tillbaka så kan jag tycka att det var en otrolig bedrift. Liksom, att jag gjorde det jag gjorde och att jag kunde göra det så bra. Men... Som Emma, du då, nu, när du ska starta om, och det är ju lite samma med, ja, med er allihopa. Och du vet, och bara, och så är bästa hästen är skadad eller den är såld och så hade man det här målet framför sig. Och sen så är det målet borta. Och så ska man bara kicka igång igen, liksom att nu kör vi. Eller kan man få lov att ha... Och så gäller att hitta den där hästen som har det där som man tror på. Och sen är man ju där, sen är man ju rökt igen. Ja. Bara tjock, så springer man ju. Så i alla fall jag. Ja. Ja, men så är nu har jag den, så nu gäller det. Och det är nya utmaningar. Det är ju att göra om det igen. Mm. Men är det inte så här att man blir så snuvad precis? För du blev ju liksom snuvad på VM. För mig var det verkligen så. Jag var nästan lite i chock det första. Jag var ju, för det var ju precis innan Falsterbo. Och då blev jag nästan lite så här folkskygg. Jag tyckte nästan det var jobbigt för att jag visste vad alla skulle fråga. Så jag kände jag går hellre bakom läktaren istället för framför. Eller stanna kvar en stund till i stallet. Därför att jag hade själv inte smält det. Jag visste inte riktigt vad jag skulle svara. Och alla frågade hur känns det. Och det är ju, de bryr ju sig, absolut. Men det var en jobbig fråga. Nu är det lättare att prata om det. Däremot tyckte jag det var skönt när folk frågade när vårt stall hade brunnit. Så ibland så kan det också vara att det är skönt att folk säger istället för att man vet att de går och tänker men inte säger någonting. Jag som står på sidan och så säger du att du tycker det är skönt när de frågar och du tycker det är skönt att vara för dig själv. Så upplever jag er som man... Se från sidan att du är någon som du vill liksom prata om det som. Ja, för mig funkar det lite så. Ja, nu börjar kvällen lida mot sitt slut. Men innan ni går här så ska ni få skriva i vår lilla gästbok. Tack så hemskt mycket för kväll. Ja, tack. Tack så mycket. Kul att sitta ner och prata lite. Men får man ut det?